Hur känns det? Om du tar upp den så. Det känns bra. Ja. Att det är över, kan man säga. Okej. Okay. Det var lite jaga på slutet. Jag fick till in en stanna inte. Spetskosterinnan. Så att jag fick jobba hårt på att kyla. Av och sen ska den ju upp i värme igen. Så att, just det, du stöter den sen, ja. Ja, precis. Men du, berätta om rätten, för du var ju lite så... Ja, det står ju 3.0. Allting står under förklarat på inskicket. Exakt, det fick vi se sen. Ja, precis. Så att det är... Det här är alltså en variant från kålsoppa / kålpudding. Precis. Då. Ja. Så att du har ju kålpuddingen i purén, kan man säga, plus spetskålen. Och så syrliga lingorna i majonnäsen, eller emulsionen då, som är så fint. Och den här? Och den här. Ja, det där är ju en karamelliserad spetskålsterrin. Ja, okej. Ja. Klar och tydlig kålsmak. Tackar. Och klar och tydlig karamellisering också. Och sen den här då? Det är väl lite innovativa, eller det fina då. Det är ju lite kallbräss som är smörfriterad. Ja. Med lite lingonemulsionen och lite kål där. Ja, lite torkade lingon. Ja. Och så lite friterad svartkål på toppen där, på skummet. Mm. Och skummet är buljongen från kål och avkoka och bräss och allting. Prövar vi. Mm. Det är precis som du säger. Ja. De smakerna är där. Allt ihop, hela tillsammans. Det är inte så att man ska äta en sak i taget. Utan det... Och de här då? Ja, det där är ju frikadellerna i kålsoppan. Jag visste inte hur jag skulle göra, så det blev köttbullar under den här skummet. Vi testar den också. Verkligen mycket kål. Spännande med de olika delarna med emulsionen och det friterade och alltihopan. Mm. Lycka till, Bosse. Tack så då. Ge en varm applåd till Bosse.